välkomna in till en ny vlogg. Vi är ute. Det är inte så mycket morgon just nu. Klockan är typ 11 och vi har legat och dragit oss lite i sängen, korrat ett YouTube-avsnitt och nu ska vi gå på långpromenad och Aston är på gång. Vi ska gå till Lillebrors och köpa mackor och fika. Alltså det här brödet är så gott. Jag hoppas det finns ju inte alltid. Med ost och oliver. Exakt. Så det ska vi göra. Aston vill alltid gå in på Gast. Han stannar alltid där vid dörren. Är det för att ni är där hela tiden på dagen? Det är vi faktiskt inte. Nej, så vi ska gå dit och köpa det. Och sen idag så är det rensning på schemat. Alltså det ska rensas överallt, organiseras, göras fint. Så ni får hänga med på en mysig helgvlogg med massa rensningar. Väntkaka. Det är ändå otroligt att de bjuder på lite kaffe och lite väntkaka. Godkänd av Aston. Okej, mat är inhandlat. Fika i alla fall. Fika. Vi fick inte våra goda bröd. Nej, men de här är tydliga. Ja. Det kan stoppa in en egen Exakt. Det finns ett bröd som heter bakisbrödet och det är oliver och ost inuti. Och smör. Ja, och smör. Men de här är ju också alltså bröd med massa smör. Det är ju mer än bulle än bröd egentligen, tror jag. Ja. Men det här ska vi fylla då med smör, ost, massa gott. Det är så mysigt här på Rörstrandsgatan. Och Aston har hets för han ska in till någon. Ha? Vem bor här tror du? Inte göra det. Då var vi på väg hem för att göra vår brunch och Krippa hittade korvbyrån. De stod och sålde korv så nu ska Krippa ha en korv mitt i allt här. Hemma igen och Aston ligger i sin mysiga filt. Hej! Ja, myser du den där filten? Ja, vad mysigt. Här har vi tänt lite ljus och nu Ska vi börja fixa lite brunch. Jag ska börja med lite citrusfrukter och göra ett härligt fat med citrusfrukter som man kan äta typ till yoghurt eller bara sådär. Och så har vi lite bär, ost, mackor, semla och så vidare. Så jag ska lägga upp det lite trevligt, kanske rosta något bröd. Och sådär, så jag ska börja skära upp. Den här är väl en liten blodgrape. Och sen har jag apelsin. Och sen en ny favorit till mig är ju pomelo. Honungspomelo. Alltså det är så jäkla gott. Den är skitjobbig att skala. Men det är så gott. Det är typ lite torrare fruktkött. Väldigt, väldigt god. Så ni kommer att se, det blir ett väldigt fint fat. Jag ska lägga dem på mina nya Gustav Westman vita tallrikar. Det finns jättefina skålar. Det enda problemet jag har med de här jag vet. Att det är små hål ner till. Så kör man dem med diskmaskinen så är de i vattenfyllda så får man stå så då. Det är faktiskt dåligt. Det finns små skålar på Lagerhaus som har en liknande form som de här. Som är väldigt fin, som jag vill ha. Nej, det är också en blodapelsin. Är det nu jag får springa ner till Ica och köpa? Nej, det här är också blodapelsin. Ja. I'm running. Fuck. Jag som skulle ha en fint litet fat. Hur många ska jag ha? Alltså räcker nog med 2. Okej, då fortsätter jag med pomelo. Okej, honungspomelo. Då ska man alltså skala den här. Den har ett väldigt tjockt skal. Alltså den är liksom så här, ser ni? Och den här är så god. Alltså alla citrusfrukter är ju så goda just nu. Igår så råkade jag också köpa, alltså säg mig, är inte de här väldigt lika varandra? Kan man tycka. Men han säger att det här är en zestcitron. Alltså att det är ett jättetjockt skal som är citronzest. Så att du kan använda det här om du ska göra någonting med typ något med jättemycket citron i. Men jag undrar vad det är för frukter i. Jag måste öppna den sen. För att de känns ju väldigt lika. Men det här heter då honungspomelo. Nu har jag då äntligen fått upp den här. Och så här ser den ut här inuti. Så då tar jag liksom bort allt runt. Och så är det bara såna här delar kvar. Och det här då lägger vi upp. För det här är så jäkla gott. Men det är verkligen... Alltså det är inte lika
blött som vanlig citrus, utan den är lite torrare men ganska så här matig. Och det är så jävla gott. Det var det blåa precis de låg precis bredvid varandra nere på Coop. Nej, gjorde de? Jo. Så jag tog 3 fler först och sen så gick jag och kollade på lappen. Nej. Jo. Så jag bara... Men hur kan nu hoppas jag bara inte att det är någon annan som har lagt fel. De är ju jättelika varandra. Ja, alltså, men det där ser verkligen ut som en apelsin. Ja, men det tyckte jag ju att de där också gjorde. Så. Jag tänker att jag ska ta en liten sån här. No joke ginger. Yes, so directly from America. From Ginger Joe tänkte jag säga, men han heter Trader Joe. Trader Joe's. Har du dragit den? Som en lyxig fruktsallad. Visst. Lite hallon ska jag lägga här tillsammans med en massa blåbär. Det vi inhandlade från Lillebrors var som bröd. 2 stycken. Väldigt, väldigt goda. Sen även en semla och en kanelbulle till efterrätt. Det blir gott. Och så blir det lite härlig yoghurt, lite sånt här. Jag måste ändå säga på att alltså, lägga upp saker är du 100 av 100 på. Alltså. Det är en av mina starka sidor. Så då tar man lite olivolja och sen så tar man lite vitvinsvinäger. Så. Och så tar vi lite vatten. Så. Och det här är min favorit. Knorrörtagård. Och så tar man lite sån mix. Och sen här på min fina sallad så häller man det här. Det är inte svårare än så. Oatlys samarbete med Nespresso. Otroligt goda kaffekapslar. Här har jag även Oatlys havredryck. Jag brukar variera och ha lite olika. Och sen ska den in där sen för ångas. Här köpte jag igår lite nya kakor till hörnan. Så här är med pistage inuti. Det är mitt stora besatthet. Och sen såna här klassiker med choklad i. Så jag tänker den till den stora och den till den lilla. Jag tänker att vi måste öppna de här för att se hur de ser ut. Medan vi väntar på kaffet som görs klart här. De ser inte mycket ut för världen. De ser ut så här. Nästa biter igen då. Kolla. Pistagekräm i. Det var faktiskt jättegott. Kolla vad trevligt. Nu har vi de här. Och sen så har vi pistagekakorna. Och sen det här är mina favoriter. Heter de Lotus tror jag. Väldigt goda. Och sen har jag en ny sån här. Köpte i USA. Den med honung. Teer. Kaffe. Nu ska vi ha mjölken. Yummy. Kolla in det här nu. Yoghurt. Fika. Bären. Rostat bröd. Vår otroligt goda sallad. Citrusfrukterna. Juice och kaffe. Där har du även ställt fram Philadelphia Bregott. De här alla hjärtans dag ljusen som vi har. Kolla vad mysigt. Här har jag då rensat ut kläder. Helt galet. Så här ska jag till Sellpy, så jag väntar på mina Sellpy-påsar. Så ska jag lägga in dem där. Och sen kan ni köpa det här på Sellpy. Jag älskar verkligen att man kan sälja grejer och någon annan kan få liksom glädje av det istället för mig. Och där ligger Aston. Och här har vi lite grejer som ska ges bort till lite kompisar och grejer. Ja, ni ser, galet. Kanske även, om ni vill, så kanske jag skulle kunna göra en härlig giveaway till er. Gud, vilken bra tanke. Vet ni, vi gör så. Att vi gör en stor jäkla giveaway på massa härliga grejer som jag har extra av. Så att gå in här under och läs tävlingsbeskrivningarna. Och sen kan ni vinna ett maxat härligt kit helt enkelt. Kontoret är en röra så att säga. Där ute har jag klädhästen. Den är rensat. Ni kan få se här inne bland mina kläder. Så här har jag då rensat. Så att här har jag mycket tjocktröjor just nu. Så det är svart, det är grått, vitt
Här måste jag ändra, ser ni. Så jobbigt att det var rosa däremellan. Och sen så är det lite vanliga tröjor här. Och sen är det kjolar. Här har jag då ett gäng parfymer. De som jag använder oftast just nu. Här har jag ju mina smycken. Så här. Det här är inte rensat än, så det här måste rensas. Och sen så har vi tröjor. Overload. Och sen så har jag 2 stycken med byxor. Och sen så har vi skor här nere. Och i nästa, här då, så har vi mer festkläder och lite jackor. Och sen så har jag underkläder, vikt. Och ni vet ju, om ni har kollat på badrumsskåpet, så har jag ju också såna här som jag viker dem ner i. Nu har vi just tvättat allt, så jag hade lite för mycket, så jag fick lägga dem så här. Men annars så viker jag ju alltid ner dem i såna här fack. Som ni ser här, de här köper jag på Amazon. De tycker jag är så smidig för att allting ska ha sin lilla plats. Men nu har jag liksom too much. Och sen så har jag BH där och sen så har jag pyjamasar här under. Här har jag lite strumpbyxor just nu. Så ser det ut. Halloj, jag är liksom i min pyjamas fortfarande. Det ser lite luffig ut. Här i har jag väskor. Och sen så har jag Krippa grejer här. Och så har han grejer där. Och så har han den garderoben. Och sen har vi den här tillsammans. Så här i så har vi skor och jackor. Så här har vi skor och här har vi jackor gemensamt. Så att jag personligen tycker att jag har lite plats. Jag har ju hela den sidan, men han har ju ändå 2 garderober typ. Nu ropar han. Jag ska gå och kolla. Jag får verkligen en morsa här som man ska kunna... Ja, den här ska man ju då ta sönder köttfärsen med. Smidig, va? Ja. Alltså hon ger mig alltid bra sån här jävlar. Ja. Hon är bra med den här lök. Hackaren. Men hon har ju också gett dig den bästa grejen vi någonsin fått. Ja, koklocket. Ja, alltså. Alla borde ju ha en sån. Det här locket gör alltså att det aldrig kan koka över. Alltså, Den är varje dag. Ja, nej, men den är otrolig. Men den där var ju också skitbra. Annars står man ju typ med någon liten... Ja, det är redan så det är bra. Ja. Okej, det är dags att slänga ihop lasagne. Först ska vi göra ostsåsen. Just det. Bechamelsåsen. Heter det så? Mm. Alltså jag blandar alltid ihop det om det heter... Bechamel, tror jag det heter. Ja. Så att inte det är en efterrättssås. Nej, det är det inte. Så här har den här stått och kokat nu. Den här börjar bli jättebra för ut sista vätskan nu. Okej, så nu värmer du upp mjölk. Yes. Och sen ska du i Den med... ska bara bli sådär fingervarm. Ja. Och sen så ska du i med osten. Vi smälta lite smör. Och så ska vi i med lite vad heter det, vetemjöl. Och så ska vi sakta hälla i mjölken i det här. Och sen så i med massa ost. Yes. Det är typ, jag har typ 600 gram ost och en liter mjölk. Man kan säkert göra på olika sätt. Man kan göra den lite mer healthy Alltså kanske. ska man äta lasagne ska man äta lasagne. Då ska det vara lite... Ja, exakt. Krämigt. Jag väntar på en Foodora-beställning för jag ska göra en liten sallad och så kanske jag ska byta om så jag inte har pyjamas på mig. Här har jag dukat lite lätt, så tallrikar. De här tallrikarna kommer ifrån. Jag lägger in en bild här. Jag kommer inte ihåg vad det heter, men ni frågar ofta om de här tallrikarna. Och sen är det Riedel-vinglas och sen de här vet jag inte heller, men jag har beställt från Artilleriet, tror jag. Har jag visat er, jag kommer inte ihåg om jag visade er den här vasen som jag budade hem på auktion. Väldigt fin. Och sen de här, de har levt i, jag vet inte, är det 3 veckor nu typ? Nu börjar de liksom bruna sig, vissa här. Det är bara så efter en vecka så klippte vi av dem och snittade vi av. Ja, så nu, det är ju en perfekt att ha liksom. Här är den skålen vi köpte i USA. Släpade hem. Så nu ska jag städa undan lite och sen återkommer vi när vi slänger i mat. Svartpeppar. Det är helt okej att överkrydda lite. För själva pastaplattorna, eller lasagneplattorna, suger åt sig ganska mycket smak. Just det. Stänger av värmen. Nu är det bara att börja ösa ner den härliga osten. Så är det dags att börja bygga. Perfekt. Sådär, då har vi formen. Börja med sås. Exakt. Så först tar vi sås här i botten. Och så börjar vi med plattorna. Så byter man då boll på små
små plattorna. Det är det sista lagret som ska på. Och då tar man såsen. Sista litet ljust lager. Då blir det lite parmigiano över. Och så bara raka vägen in i ugnen. Yummy. Nu ska jag göra sallad. Så då har vi lite sallad här. Och sen så lägger jag det på ett stort fat som jag ska visa er. Och så ska jag ha tomat, gurka, fetaost. Och sen ska jag rosta lite pinjenötter. Och ska jag göra min vinägrett över det här. Nu ska vi då göra vinägrett. Så vi tar lite olja. Nya burkarna från USA. Nya burkarna, ja. Väldigt trevligt. Jag tror inte att de kommer smaka lite godare bara för att vi har släpat dem hela vägen. Jag tror det. Jag ska ta lite vatten. Du har bytt om. Jag har bytt om. Så jag ser lite... Trevligt. Kommer pyjamasen 17:51. Och sen så tar jag vitvinsvinäger. Det här är lite svårt. Du höftar ju alltid. Ja, det är inte riktigt din grej. Och så ska jag ta lite senap. Min specialare. Knorrdressing. Sen ska jag ta den här från Trader Joe. Everything but bagel season. Det här gör mig glad faktiskt att du använder det som vi släppat hem också. Sea salt, garlic, onion. Det blir gott. Ska du göra en liten macaracca? Kolla vad fin den blir. Så, och sen så ska vi ta fetaosten. Och jag gillar det Det liksom. var länge sedan jag åt fetaost på vår sallad. Det är så gott. Det är så jävla gott alltså. Du vet när man gör en så här god sallad med vinägrett och grejer. Då är jag så, jag äter gärna bara det här. Ja, kul att jag har stått och kokat köttfärssås i 6 timmar då. Men du fattar vad jag menar. Alltså en sån här god. Då är det ju väldigt gott. Det här är gott. Nu ska vi steka pinjenötter och ska vi lägga det över här. Just det. De kommer också om 3 minuter. Yes. Morgon, en ny dag och vi sitter och kollar lite på tv, dricker kaffe, tänder ljus. Och idag så ska jag äntligen städa badrumsskåpet. Det är ju ett litet projekt. Det är färgkoordinerat och det är ju en jäkla massa produkter där. Du har ju rätt mycket saker i det skåpet. Ja, precis. Hyllorna höll på till den. Ja, exakt. Så att ni ska få hänga med när jag rensar det, rensar kommoden och lite annat mysigt. Jag ska ta ett härligt bad. Vi ska laga en härlig middag. Så det kommer bli massa härligt. Vi sitter ju med mina favorit eyepatches som är från Xlash. Ni vet ju, de här har ni ju sett 10 000 gånger här inne. Du gillar ju också att ha eyepatches. De här är otroliga. Och den här delen är ett samarbete tillsammans med Xlash, vilket vi är väldigt glada för att jag förbrukar de här extremt mycket. Jag har dem i kylen för att de är så kalla och härliga. Just de här är de som ger extra mycket fukt. Och jag tänkte att jag skulle gå till badrummet nu och göra min hudvårdsrutin, göra mig redo för dagen. Och jag ska visa er en otrolig produkt. Då är det dags för lite hudvård och jag börjar med såna här peeling pads. Jag älskar att gå in med det på morgonen för att man får mer glow, man tar bort liksom nattens smuts och man får ett litet lyft i ansiktet. Jag har haft ett riktigt sånt utbrott i huden. Alltså jag har fått stora liksom bölder där jag inte brukar få det. Så här på läppen, här på kinden. Så det har verkligen varit någon obalans i kroppen. Så jag har försökt gå back to basic. Även att jag fick tillbaka min periodermatit. Jag får det på vintern varje år. Och då måste jag verkligen gå back to basic med liksom lugnande produkter, men också att jag ändå behöver någonting som är aktivt så jag inte bara går in med typ en fet kräm, för det är nästan som att det kan irritera det ännu mer. Så nu går jag in med en sån och sen så går jag in lugnande toner och klappar in det. Och jag har tänkt att idag blir det inget smink utan jag ska bara skrota runt hemma, städa, fixa och då brukar jag maxa min hudvård. Så att den får ligga och liksom gosa sig under hela dagen.
Och som sagt, den här delen av videon är ju ett samarbete tillsammans med Xlash. Och jag älskar deras Sensitive Eyelash Serum. Jag använder ju deras andra serum som de också har jag använt innan. Men jag är ju lite känslig och blev lite så här röd när jag vet vid franskanten. Och sen så släppte de ju det här Sensitive serumet som är gjord för känsliga ögon, känslig hud. Och det här innehåller ju bland annat inte prostaglandiner. Och är verkligen gjort för när man är känslig. Vilket är otroligt bra. För nu blir jag inte röd. Och jag får ändå den här effekten av att fransarna verkligen växer. Och den innehåller bland annat vegansk keratin, peptider, algextrakt som verkligen vårdar, stärker fransarna men också liksom kickar igång tillväxten. Och det är ju väldigt enkelt. Jag gör det här på kvällarna för att på dagen när jag har smink brukar jag inte ha det. Men man kan också göra det både morgon och kväll till exempel. Så det man gör är att man tar så här och så tar man bara här uppe vid fransraden. Drar ett litet streck som om man hade dragit en eyeliner. Och så kan man gå in här under. Så väldigt enkelt. Så bara gå in så här. Och som sagt, nu ska jag gå utan smink. Så nu är det perfekt att jag kan ha det på. Men jag tycker verkligen att den gör så mycket. Jag behöver verkligen alltid så här boosta mina fransar lite. För att de vill gärna vara väldigt korta och sköra. Och boostar jag det inte så här med serum så blir det väldigt lätt att de går tillbaka till att bli det här korta och sköra. Men så fort jag använder det här så får jag verkligen upp längden och styrkan i fransarna. Och jag länkar ju alla produkter här under videon precis som vanligt. Så både de här eyepatchesarna om ni inte har testat det och sen deras serum. Så nu har de här suttit ett bra tag så då tar jag av dem. Så, och sen så ska jag gå på med en kräm. Och jag är så pepp att rensa det här badrumsskåpet. För att det är så mycket produkter. Och jag älskar att få ställa dem fint, få liksom rensa ut och så vidare. Så, nu är morgonrutinen gjord. Jag kommer låta håret sitta så här. Kanske att jag tar i någon liten spray leave-in conditioner. Jag tänker nog att jag ska tvätta det imorgon kanske. Så att jag tar i en liten spray leave-in conditioner. Jag ska visa. Typ den här från Joico brukar jag ta i som verkligen är vårdande, mjukgörande och så vidare. Ni kan också gå in med en olja eller någonting bara som vårdar, ger glans och liksom smörjer håret. Och så kan man gå runt med det hela dagen så att det får massa vård. Och sen när du tvättar det så torkar inte vattnet ut längderna lika mycket. För det är det som händer annars. Att när vi har väldigt torra längder, vi går in i duschen så torkar vattnet ut det väldigt mycket. Men om vi har lagt liksom en liten hinna på håret, då ligger det där och skyddar lite. Vilket är perfekt om man har ett väldigt torrt hår. Men kom ihåg att dit också håret då och då. Så man också får bort de här beläggningarna som kan lägga sig. Men nu hörni, nu sätter vi igång med badrumsskåpet. Okej, det är utrensat i badrumsskåpet. Så som ni ser så är det helt tomt. Det är jäkligt stort det här skåpet. Alltså. Det är ju platsbyggt så att det är ju byggt in med stenen så här. Ni ser hur djupt det är. Och sen så är det glasskivor. Och de här höll ju typ på att de har ju förflyttat sig. De var ju liksom där uppe. Men sen har jag haft så mycket produkter så att de har åkt ner lite grann. Så Krippa har fått limmat och nu har det stått och torkat, eller hur? Mm. Och så ska du inte ställa all vikt längst fram, från som på Ica här liksom. Du kan placera lite. Ja, men jag kan inte ha där bak, det ser jättekonstigt ut. Nej, varför ska du ha så stort skåp då? Jag vill ha så stort skåp. Alltså så här i efterhand så kan jag tycka att det kanske är lite väl stort. För att problemet är ju att det ändå, som sagt, jag kan ändå inte ha produkter hela vägen för att hitta ingenting. Men du behöver ju samtidigt ha en sån här stor spegel. Ja. Alltså, det kunde lika gärna vara så. Men det hade inte behövt vara lika djupt egentligen. Man kan ju ha ett ganska grunt. Alltså, för att man behöver ju inte allt space. Men då skulle du inte kunna ha handdukar och vinkyl. Och... Nej, ja, man lär sig hela tiden. Men jag tänker att nu ska vi börja. Hur fasen ska man komma ihåg hur det såg ut? För jag hade färgordnat allt. Jag har ju organiserat det här så när jag packade ner det. Så Krippa har faktiskt packat ner det här för att han lagt skulle... varje hylla i en egen påse. Vi kan ju kolla på någon bild. För det börjar ju med en viss färg. Men jag kommer ihåg vilket det är. Jag fotade för jag var rädd för att det skulle hända. Jag skulle få själv för att jag hade packat ner det fel. Här ligger de alltså. Alla påsar med alla produkter. Och
De är ju ännu inte rensade, för Krippa packade ju bara ner dem. Så nu för varje påse så ska jag ju då rensa dem. Så här har han tagit en bild. Så här, så det börjar från mörkgrönt till blått till lila, mörkrosa, rosa, lite guld, lite, vad säger man, rött, gul, orange, lite så. Du förstår att det är lite, alltså nästan obehagligt att ha färgkoordinerat. Så det... Jag tycker det funkar skitbra. Jag har haft det så sedan vi flyttade in. Men blir det inte står det inte serum där och så blir det där? Så jag hade tänkt att man ville ha mer så här. Ja, men det har funkat bra för mig. Jag vet ändå vad jag vill ha och tar. Okej, let's go. Ni undrar säkert eftersom att jag har så mycket produkter. Så det som händer i det här skåpet hela tiden är att jag har en massa produkter här som jag vill testa eller använder. Och så håller jag på med dem, men självklart använder jag inte hela det här skåpet. Så väldigt ofta så rensar jag hela tiden och då liksom tar jag ut det som jag känner så här, ja men nu har jag testat det här. Antingen att jag inte gillade det eller bara att jag vill testa andra grejer. Och så ger jag bort det till kompisar så får de också testa. Och så kommer de alltid med sin lilla review, vad de tycker om produkterna. Vilket är toppen på andra hudtyper och så vidare. Och sen så för jag in nya grejer så att jag hela tiden har i omlopp. Eftersom att produkter har ett bäst före-datum så kan jag inte ha att det bara står här i flera år. Utan det måste hela tiden rulla. Så att om ni undrar, för ja det är extremt mycket produkter. Men det är också mitt jobb så det är lite speciellt. Så bara att vi... Och din hobby. Ja, clear that out. Så att, ja, jag fortsätter här. Okej, då är vi klara med det stora skåpet. Här är då min stora kommod. Så här har jag massa smink och grejer. Och sen så har man ju, ja, det vet jag inte vad som har hänt här. Där är det inte sån ordning som det ska vara. Nej, alltså det ska ju vara ordning och reda här. Så att det här behöver vi verkligen ta tag i. Att ta bort de här skitgrejerna som ligger överallt. Det är liksom borstar. Vad är det som har hänt? Jag vet inte, det blir så här då. Alltid i mitt liv. Men vi börjar med de här. Jag ska ha borstar här så jag ska rensa dem på hår. Bra också om när ni rensar hemma. Ni tänker på att tvätta era borstar. Så då lägger man varmt vatten, lite detox-shampoo och bikarbonat. Och så lägger man ner dem liksom så här ner i vattnet bara. Så börjar det bubbla och så åker allt smuts bort. Och sen så har jag lite smink som jag har ju annars en necessär som jag har här. Med vardagssmink. Och sen har jag på kontoret har jag massa smink. Men här har jag så här lite extra smink bara för att. Och så är det lite hårsnoddar och grejer här under. Det är lite badbomber. Och så ska vi lägga lite tools och lite olika saker så att det blir lite fint här. Det är också kul i din värld att lite badbomber är liksom... Ja, det har blivit ganska många badbomber. Och sen såna här, ni vet, de här har ni ju hört mig prata om innan. De här shower-tabletterna. Som man kan köpa på Amazon men som också finns överallt i USA. Det är de som luktar när man lägger dem i duschen. Det är ju typ som en badbomb men man lägger den i duschen. Så när vattnet kommer ner så blir det ånga som doftar så gott inne. Så jag tänker att... Nu är jag klar med den här lådan. Här har vi såna här engångsrakhyvlar. De här köpte jag i USA. De här var
sjukt bra. Så att jag tror jag kommer övergå till dem. För då har man bara en sån här som man byter ut blad på. Den här köpte jag på Amazon för länge sedan. Badbomber, det älskar jag ju. Och den här är min favorit från Lush. Det här är med massa typ så här lavendel och grejer. Som är superlugnande för kroppen. Otrolig. Så då lägger man ner den och till slut är det bara det här lilla nätet kvar. Här har vi lite såna här plackers. Den här är otrolig sån munrengöring. Den köpte jag i USA och den. Och sen har vi såna här som man torkar av smink med. Det är perfekt tycker jag. Speciellt när man har gjort masker. De här blöter man ju så blir de stora. Så de här finns också att köpa på Amazon. Och sen så mina favorit Neutrogena pads. Som ligger här i. Och här i har vi då små klämmor, clips, olika såna här beauty roller, en tungskrapa, lite sånt. Här har vi lite extra läppglans, läpppennor. Det åker ju alltid ner, ni vet man har sminkat sig. Så åker det ner här. Palett, lite olika smink och borstar. Och det här är en perfekt borstrengöring från Mason Pearson. Så att den här är antibakteriell. Så kan man spraya liksom på sina borstar. Sen här under då har vi lite brunt sol, lite extra tvål, lite rengöringsprodukter, tops. Här har vi mer såna här hårband och heatless curls. Här har vi lite olika värmeverktyg som ligger här. Rakapparater och ni vet sånt. Fön och sen så har jag ju extra såna här handdukar. För jag viker ju alltid dem så här. Så här fyller jag på hela tiden. Och där fyller jag på mina tops i mina burkar som jag gjorde för tops. Så att här finns det alltid extra. Så att hörni, kolla. Städat. Städat. Och här inne är jag också så nöjd. Alltså kolla vad fint. Och sen så går det så här en liten stund. Och sen så får jag rensa igen och ge bort. Men det är så härligt. Alltså kolla in. Här ställde jag upp också hit och såna här tools för ansiktet. Jag är väldigt, väldigt nöjd med den här städningen. Nu ska jag ta tag i skåpet här och göra lite. Och sen ska vi göra god mat. Så då är det städat och rensat på den här hyllan med hår. Här har jag en extra necessär. Och här är min så här everyday med smink. Så att den här tar jag ut varje dag. Och här har jag lite extra smink. Och så har vi handdukar här. Och sen har vi ju minikylen med cola och lite olika masker. Den här ska jag damma av. Så här är vi nu klar även i det här skåpet. Hörrni, nu är det kväll. Jag har fortfarande pyjamas på mig. Och här står du och lagar mat. Jag ska börja i alla fall. Ja. Och körsbärsblommorna blommar för fullt. De här kvistarna är så jävla nice. Fast de håller i, vad är det vi brukar ha dem? 3 veckor typ. Ja, de har jättelänge. Ja, det är helt sjukt. Och kolla de där blommorna där bak. De är också väldigt fina. Minns du en gång när det hängde blommor sådär när du slängde dem för att du sa att de hängde? Jag tror de var vissna. Ja. Ja. Okej, vad blir det på kvällens schema? Du har önskat salsiccia-pasta. Salsiccia-pasta. Salsiccia. Ja. Så nu börjar du med lök och salsiccia, eller? Ja, Steker alltså, det? vi gör väl den här egentligen typ som en vodkapasta. Ja. Fast vi gör med salsiccia ju. Ja, istället för pancetta. Ja. Jag vet inte, någon gång har vi använt vodka också för att få till det här med sötman i tomaterna. Så blir det lite sånt. Vi har... Jag tror det var vodka där uppe. Ja. Vi har lite mino-tomater där borta och lite mino-pasta som jag klickade hem på Foodora tidigare. Och sen, det ska bli en jäkla god middag. Jag har tänt lite ljus här borta. Här. Jag har ju även köpt en Ninja Creamer som står där borta. Den har du inte smakat än? Nej. Den är otrolig. Men saknar du inte någon så här hemlig ingrediens? Jo, som jag fortfarande inte har köpt. Som finns liksom överallt. Så jag måste köpa det. Det känns som att vi är väldigt sena på bollen. Ja, det är vi. Det kommer ju snart en ny. Hej hej! Hallå! Är du jättetrött idag? Du är trött. Och här är det tända ljus och mys. Den där bänken är missplacerad. Den ska inte vara där. Men den står där nu så länge. Vi fortsätter göra lite mysigt och sen ses vi. Kan inte du tappa upp ditt bad? Just det, jag kanske ska ta ett bad nu innan maten. Nu visar din lilla ritual. Ja, min badritual. Vi gör så. Jag tappar upp ett bad och ni får se min badritual.
Medan vattnet tappas upp så ska jag visa er. Jag har köpt så mycket fina grejer på Lagerhaus och Svenskt Tenn inför påsk. Sen insåg jag att nu är det början på mars och det är alltså påskslutet på april. 2 månader kvar. Vad gör man då? När får man börja med påsken? Jag vill ju göra det nu för att det är så tråkig tid. Det är inget pynt hemma. Kan man inte bara få börja med alla de här härliga färgerna, påsk, påskgris och så vidare. Kommentera gärna när ni tycker att man får börja med påsk. Jag vill verkligen börja. Men jag ska visa er några små grejer. Här har vi då lite olika. De här ljusen köpte jag på någon härlig butik. Fint att ge bort så här med sidenband. Sen har jag köpt en sån här på Svenskt Tenn som jag ska hänga kulor i. Kolla vilken fin lila vas. Här är lite ljus. Kolla de här. Som är till placeringskort. Massa små antika ljus i olika färger. Det är små ljusstakar här. Allt möjligt. Och här har vi små påskvaser. Och här i, alltså i Svenskt Tenn-påsen är det så jäkla mycket fint. Alltså det är nya såna här små påskägg. Det är någon liten höna. De här, jag ska visa er en sån här så kan ni få se. Kommentera gärna om ni vill se att vi påskpyntar här hemma. Alltså att vi gör som ni vet när vi gjorde julpynt fast vi gör påskpynt. Det skulle jag tycka var kul, men frågan är när kan vi göra det? Så att, alltså kolla hur väl inpackad den här är, det helt sjukt. När i tiden kan vi påskpynta? Kolla! Alltså såna här i glas som man ställer på bordet. Så det finns både de här, gul blomma och vit blomma. Alltså de är så otroligt fina. Och så har jag ju även påskglas. Så kommentera gärna om ni vill fortsatt se det här och när vi påskpyntar. Okej, nu har man fyllt typ halva badet och nu är det viktigt att man inte fyller för mycket. För nu börjar jag ju med det som jag ska ha i här och då varvar jag mellan antingen att köra en sån här som blir till en typ så här mjölk, så är det ett pulver. Eller så kör jag såna här magnesiumsalter. Mantle har just lanserat den här med magnesium, lavendel, rosmarin och så vidare. Länkar allting här under så att ni har allt. Älskar Susanne Kaufman. Här har jag också en badolja. Den är på bland annat ett hem i Stockholm. Där är body lotion. Och sen så älskar jag ju de här från Molton Brown som är badskum. Så idag så kommer jag att först ta i lite sånt här som blir som en mjölk här i. Och det gör egentligen att vattnet blir så här mjukt som en mjölk. Olja kan man ju också ha i, men just nu så känner jag att vi ska ha lite magnesiumsalter. Så då tar vi i lite av den här. Du är en liten kemist. Håller jag på här till mitt stora bad som jag ska lägga mig i och friteras i. Och sen så brukar jag fortsätta fylla på. Så sätter jag igång den igen. Och då är det viktigt, då tar jag bara lite badskum nu. För nu vill jag egentligen skummet, det är bara för att jag vill att det ska vara fint. Och lite mysigt ni vet att ligga i badskum. Men det är det här nu som är här i som har gjort själva grejen. Så nu tar jag lite sådär. Och så låter jag det stå så här. Och vilken temperatur? Alltså, så jävla varmt alltså. Jag älskar när det är så hettar. Ni vet när man får gå ner med foten och bara aj! Och sen så får man gå ner lite till. Så nu kommer det här bli ett toppenbad. Då är du igång. Steker lite salsiccia. Hörrni, nu har vi ätit. Nu är det dags att färdigrensat. Alltså, jag kommer fortsätta rensas mer ju. Men inte ikväll. Semester efter det. Exakt. Jag ska äta glassbiskvi. Jag älskar de här, de är så goda. Du gillar inte dem? Nej, jag ska inte dem. Svingoda. Det är Ängelholms glass. Och nu ska vi hitta någonting att kolla på. Kanske den nya svenska morden i Åre eller vad det heter. Just det. Det gör vi. Och tack för att ni tittade. ja, tack alla ni som har tittat. Glöm inte att subscriba här nere någonstans. Prenumerera på kanalen, gilla videon.
Vi blir så glada för all support. Och glöm inte att kolla på badrumsskåpet, min och Rebeckas nya serie och så vidare. Så ses vi snart igen. Hej då!